Hej! I den här videon ska jag berätta om bisatser med trots att. Trots att det är en bisatsinledare. Motsats bisatser. Det finns ett hinder. En bisats med trots att betyder motsats eller en kontrast till det som står i huvudsatsen. Till exempel: jag går till jobbet, jag är sjuk. Det är två huvudsatser, huvudsats och huvudsats. Vi kan slå ihop de två huvudsatserna i en mening. Och den här meningen då kommer att bestå av en huvudsats och en bisats. Jag går till jobbet, jag är sjuk. Det är kontrast, eller hur? Jag går inte till jobbet när jag är sjuk. Men jag går till jobbet trots att jag är sjuk. Jag går till jobbet trots att jag är sjuk. Trots att det är bisatsen ledare. Trots att jag är sjuk. En bisats. Så det är en huvudsats och en bisats. Jag går till jobbet, det är en huvudsats. Trots att jag är sjuk, det är en bisats. Jag tar en promenad, det regnar ute. Här finns det också en kontrast. Motsats, eller hur? Motsatser. Jag tar en promenad trots att det regnar ute. Jag tar en promenad trots att det regnar ute. Det är också en huvudsats plus bisats. Trots att bisats inledare. Trots att det regnar ute. En bisats. Jag är hungrig. Jag har ätit en bra lunch. Kontrast, va? Jag är hungrig. Jag vill äta. Men jag har ätit en bra lunch. Okej. Då kan vi skriva: jag är hungrig. Trots att jag har ätit en bra lunch. Huvudsats plus bisats. Jag är hungrig, det är en huvudsats. Och trots att jag har ätit en bra lunch, det är en bisats. Trots att bisatsen ledare. Jag är trött. Men jag har sovit bra i natt. Kontrast, eller hur? Så jag är trött trots att jag har sovit bra i natt. Jag är trött trots att jag har sovit bra i natt. Huvudsats plus bisats. Trots att jag har sovit bra i natt. Bisats. Trots att bisats inledare. Okej, titta nu. Jag vill köpa en ny telefon. Men jag har inte råd. Ha råd, ha pengar. Så jag har inte pengar. Men jag vill köpa en ny telefon. Kontrast, ja. Okej. Jag vill köpa en ny
telefon. Trots att jag inte. Oj, oj, oj. Jag har inte råd. Det är en huvudsats. I huvudsatser står inte efter det första verbet. Men nu ska vi göra en bisats. Trots att det är en bisats. I bisatser står inte före det första verbet. Så trots att jag inte har råd. Huvudsats. Jag har inte råd. Bisats. Trots att jag inte har råd. Trots att bisatsen ledare. Mycket bra. Huvudsats plus bisats. Jag går till skolan. Jag mår inte bra. Kontrast. Motsats, eller hur? Jag går inte till skolan om jag inte mår bra. Jag går till skolan trots att. Okej? Jag går till skolan trots att jag inte. Det här är en huvudsats. I huvudsatser står inte efter första verbet. Trots att jag. Det är en bisats. I bisatser står inte före första verbet. Trots att jag inte mår bra. Det är bra. Inte subjekt, inte verb. Subjekt, inte verb. Trots att jag inte mår bra. Det är en bisats. Trots att bisats inledare. Huvudsats plus bisats. Okej. Jättebra, eller hur? Enkelt. Nej? Vi har ju skrivit huvudsats och sen bisats. Men man kan byta plats på dem. Man kan börja med en bisats och sedan skriva en huvudsats. Så bisats plus huvudsats. Till exempel, jag går till jobbet trots att jag är sjuk. Vi kan börja med bisatsen trots att jag är sjuk. Och sen huvudsatsen, jag går till jobbet. Okej. Vi tittar på ordföljden i huvudsatser. Huvudsatser börjar med fundament. Verb 1 står på plats 2 alltid. Sen subjekt, satsat verbial, verb 2 och så vidare. Om vi börjar med en bisats, då tar det fundamentets plats. Trots att, vad var det? Trots att jag är sjuk. Trots att jag är sjuk. Det är bisats. Sen, det är fundament också. Tar första platsen i huvudsatsen. Sen är det verb. Går. Jag till jobbet. Går jag till jobbet, så vi måste ha verb på plats 2 i alla huvudsatser och även här. Så trots att jag är sjuk, sen ska det stå verb och sen subjekt. Trots att jag är sjuk, går jag till jobbet. Bisats plus huvudsats. Okej? Jag tar en promenad trots att det regnar ute. Trots att det
regnar ute. Tar jag en promenad. Bisats plus huvudsats. Jag är hungrig trots att jag har ätit en bra lunch. Trots att jag har ätit en bra lunch är jag hungrig. Bisats plus huvudsats. Jag är trött trots att jag har sovit bra i natt. Trots att jag har sovit bra i natt. Jag är trött. Är jag trött? Bisats plus huvudsats. Okej, jag vill köpa en ny telefon trots att jag inte har råd. Trots att jag inte har råd. Jag vill köpa. Det är 2 verb. Verb 1, vill. Verb 2, köpa. Vi kan titta i den här tabellen igen. Trots att jag inte har råd, fundament. Verb 1, vill. Subjekt jag. Verb 2, köpa. Så vill jag köpa. Okej? Trots att jag inte har råd vill jag köpa en ny telefon. Bisats plus huvudsats. Jag går till skolan trots att jag inte mår bra. Trots att jag inte mår bra går jag till skolan. Går jag till skolan. Bisats plus minus plus huvudsats. Skriv egna exempel, egna meningar med trots att i kommentarer under videon. Skriv huvudsats plus bisats och bisats plus huvudsats. Och jag ska titta och kontrollera. Lycka till med svenska språket. Vi ses i nästa video. Hej då!